Hej, jag heter Henrik och är produktutvecklare på Fjällräven. Jag sitter här med ryggsäcken Abisko som är vår nya lätta vandringssäck. Finns mellan 55 liter till 75 liter både för herr och dam. Och Abisko väger bara mellan drygt 2 kilo för 55 liter och under 2,5 kilo för 75 liters varianten. Tillverkat i ett starkt återvunnet nylonmaterial som kommer hålla under många år framöver. Stor frontficka, här får man plats med till exempel en skaljacka, ett par skalbyxor, kanske till och med ett litet kök. På sidorna löper två stycken hålband där kompressionsremmarna fäster in med duffelknappar. Och dessa kan man flytta för att anpassa kompressionen eller till och med fästa någonting på framsidan, kanske ett stort liggunderlag. Under hållbanden på framsidan så löper två stycken dragkedjor, vilket gör att man kan öppna upp hela framsidan av säcken. I botten sitter en formgjuten platta som gör att vi blir av med sömmar i botten som kan läcka eller skava. Och eftersom den är lite hård så skyddar den också mot packningen. Abisko är tillverkad i en återvunnen nylon. Lätt men fortfarande så stark så att den kommer kunna hålla under många år framöver. På grund av sin lätthet så har Abisko redan blivit min favorit på vandringar eller längre resor när jag vet att jag inte kommer lasta säcken riktigt tungt.